Jag har kommit till ett av världens fattigaste länder, Malawi. Här lever 13 miljoner människor och många, många drömmar. I want to be a teacher to teach people. I like to be a nurse. The cavalry. I want to be a lawyer in Malawi. Kuna tajakala doktor. Tack vare Plans långvariga satsning i Malawi är det nu många barn som får chansen att förverkliga sina drömmar. Men skolgången kan för flera av dessa barn vara allt annat än vad de längtat efter. The main challenges the children face are the issue of corporal punishment. The teachers believe that if they use corporal punishment, the children will be disciplined. When I have done wrong things, they hit me. Do you feel that grown-ups listen to you? Bonoba, zindu zimene zisadambi kifuri. Andre na o, magenzo uri mana o, alibe fundo ya kuzwauza. Leji yosi miranga kambi mana amatuta. Do you do have wise things to say? Zero zimene ninga uri nzaguri. Sibuini mazuzana, pamela ngorogi tajin ria ingono. Duweni nguri, ana adikala na basi nguagambi kuauza uri, chini mangai. Klyftan mellan vuxna och barn har länge varit stor här. Plan har startat ett projekt som fokuserar på att barnen ska få göra sig hörda. We have these two boxes, one happiness and the other one sadness. They put less issues inside the box. What kind of issues? Such as this bullying by both teachers and learners themselves. Learn Without Fear started in 2008, but the child protection in general started in 2005. Previously, before child protection initiatives in the community, children who were abused could not come out in the open and reveal issues. But after school sensitization, children now come out in the open. Med tanke på att barnens föräldrar själva inte fått möjligheten att gå i skolan är det få av dem som stöttar och hjälper sina barn. The parents need to understand that the children have been given time to study other than time to work. So we have also a challenge of work at home where children are mostly given tasks, calls at home to do. Efter många år av hårt arbete för att alla barn ska få möjligheten till utbildning kan nu Plan fokusera på att förbättra kvaliteten i skolan. Barn har fått rätten att uttrycka sig och relationen mellan barn och lärare är nu bättre än någonsin. Do you have a dream what you would like to work with? The calendar. Framtiden för barnen i Malawi ser ljus ut och med din hjälp får de större möjlighet att förverkliga sina drömmar. Bli skolfadder